Hallå Luka. Martin här. Idag tänkte jag göra en liten snabb recension av den här skon. Som heter Trail Glove och kommer från Merrell. Och jag börjar med att tacka Anders och Roger på fotkultur.se för att ha tillhandahållit ett par åt mig. Yes, Trail Gloven är alltså en minimalistisk trail-sko. Och den har väl de egenskaper som en minimalistisk sko ska ha. Fotsula runt 4 mm. Ingen häl- eller tådifferens. Den är rätt mjuk. Den klarar det vanliga skrynkla ihop-testet. Kanske inte riktigt lika tunn sula som på Fivefingers, men ändå väldigt följsam. Sulan kommer från Vibon, vilket tror jag för bra kvalitet. Och namnet kan man förstå när man tar dem på sig. Den snittar åt ganska bra runt mellandelen av foten. Precis som en handske. Och detta är ju väldigt bra när man springer i obanad terräng. För att undvika att man halkar eller vrickar foten. Men den har även en ganska vid tåbox. Så tårna har liksom plats att ja, röra sig som de ska. En annan liten detalj är ju att eftersom att den gjorde för lite obanad terräng och man springer upp och ner på diverse backar och sånt, så går sulan ganska långt upp fram i tårna. Det var en ganska kul mönstring där också. Personligen tycker jag nu det här är någon av de skönaste minimalistiska skorna jag någonsin haft på mig. Den är som sagt kanske inte den mest minimalistiska. Sulan är ganska grov, men den sitter väldigt skönt på foten. Och det är skönt att både springa och gå i. Har inte sprungit jättemycket terräng dock, men det har blivit lite ovanligt i parken och den funkar även bra på asfalt. En annan detalj är att den har ingen löstagbar innersida, utan det är precis som på Fivefingers att det är liksom en fast sida. Riktigt bra. Innersidan får man bara slänga bort i vilket fall som helst. Om man märker att Merrell och Vibon har samarbetet, för att om man jämför med till exempel en Classic, Fivefinger Classic, så tycker jag att man ser lite likheter med färgval och sånt. Och även innersidan är liknande. Den här gula, filtaktiga saken. Väldigt skön i alla fall. Ja, det är inte mycket mer att säga. Det är en väldigt skön sko. Jag tycker att är man intresserad av att springa i terräng, men vill hålla det minimalistiskt, ska man definitivt kolla in Merrells Barefoot-kollektioner. Och den här då finns ett Trail Club. Bra betyg för mig i alla fall. Ligger på ungefär 1100 spänn i butiken, som jag tycker kanske är lite i värsta laget. Men det är en väldigt fin sko. Så Merrell Trail Club. Check in. Projekt Barfota approves.